inte förbrott någon list. Ta det lugnt bara. Bra. Bra Lisa. Och inte nudda någonting nu, tänk på det. Hitta balansen. Bra tjejer. Försök att hoppa på främre delen av fotbladet så ni inte hoppar. Snabbt som möjligt, utan att nudda någonting. Tryck på bara, kom igen. Hör du snubbel, Hanna. Klara, färdiga, gå! Yskas! Bra, bra! Kör! Ni får inte dra för... Dona, får inte dra för... Annars får du snabbare, annars måste de stanna! Du får inte vara för tidig! Hur går det för er? Ni ska sitta på två västar! Se. Bra! Det är bra, Dunja. Det var bra. Det var bra. Men nu, du måste få in timing på det här nu. Oh ja, snabbt. Bra där, det är bra. Oh! Matilda, kom igen. Mycket bra tempo. Bra, Lisa. Grymt bra. Upp, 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 upp. Kör. Ja, det är bra försökt. Ja, nu ska hon studsa här. Vad händer, Lisa? Nu ut! Men nu är det över halva! Ja, mål 1-1. Vi kör avgörande. Rör framåt, lite känsla. Bra. Bra. Så. Bra, bra. Kör. Så, bra. Jobba med fötterna, Dunja. Så, bra. Bra. Ta i, Beatrice. Åja, bra. Härligt. Ta i, kom igen. Skjut ifrån vita. Så, så. Snabbt, Lisa. Snabbt, snabbt, snabbt. Passningen är viktig. Bra, bra. Bra jobbat, Matilda. Finta, finta. Kör nu, nu, nu. Har du chans? Bra. Ah. Oh. Det är en mot en sen, Lisa. Försvara. Kör nu, tjejer. En mot en. Så, bra. Där är bra. Kör mot mål, Matilda. Bra. Det är bra. Kom igen. Men Maja, kör, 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 kör. Hej. Snabbt, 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 snabbt. Så. Så. Så, bra, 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 bra. Bra. Bra, Lisa. Bra. Då ja, bra. Var direkt så. Med. Kör. Åh ja. Nej, bra. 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 Men Elvira, ta i. Ta i när ni skjuter nu. Det är bra, Beatrice. Härligt. App, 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 app. Pick inte göra så här, skrynkelmaja. Utan man får ha så. Men du kan ju hålla mitt i västen. Det är inte någon snusnästduk liksom. Utan bara håll i den och kasta framåt. Ja. Matilda. Ja. Och starta varifrån ni vill.
Kom igen. Ja, det är bra. Ja, Bonnie. Ja. Nu har Elvira vunnit, annars är omskjutning. Kör. Omskjutning. De har ju inte missat. Nu sätter Maja den, har vunnit. Kör. Maja vann. Vi kör en gång till, snabbt.